kör vi. Ja, jag ska börja med att visa en teknik som passar alldeles utmärkt i fighting. Våra två står i vänster grad till att börja med. Vi kommer skifta grad, jag kommer skifta grad. Han står kvar. Jag sparkar en snabb, snabb, snabb. Där. Direkt efter kommer ner så tar jag ett till steg. Släpper tillbaka han lite. Fyller på med en urraket. Den första kan varieras både i huvudhöjd eller maghöjd, beroende på hur han håller garden. Så håller Kevin garden högt upp mot huvudet. Sätter jag en tuff spark där. Håller Kevin långt ner med låg gard. Då börjar den första sparken träffa i huvudhöjd. Där. Så det är helt och hållet upp till han som håller garden. Vi testar får du se. En kombination. Vi hoppar båda två. En till. Tack så mycket.